Oj. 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 Oh, hej. Min taktik är att jag ska vara egen kär hela tiden. Att det ska vara väldigt mycket så I myself for me. Gå runt och sätta upp saker som påminner om mig och min familj. Till exempel Christian Bauer. Han ska vara med mig hela tiden. Han ska benämnas som Christian Bauer. Inte min man eller min kille eller krille. Utan Christian Bauer, man säger för och efternamn. Mm. Fin va? Jättefin. Är min man, för jag saknar honom så jag tänkte ställa upp den här. Det är ju roligt för oss alla. Ja, eller hur? Åh, nu känner jag att Christian Bauer är närvarande. Vad är det för smak? Saknar honom så. Det är inte så att ni saknar Christian Bauer också? Jo, jag saknar Christian Bauer och en god rökmacka. Ja. Ungefär lika mycket. Ja, Christian Bauer, du får vänta där lite. Jag tror inte riktigt att jag har förstått att jag egentligen ska försöka spräcka folk. Utan jag tänker mer att jag ska se till att jag inte själv spricker. Hur får man såna där? Nej, är det på nätet eller? Ja, jag hittade honom på en sån här site. Only Friends. Nej, är det då? Jag sa ju aldrig att det var ett skämt. Så hon kanske tror nu på riktigt att jag hittade honom på en sajt där han hade lagt upp nakenbilder på sig själv. Måns, ja? Kan inte du hjälpa mig här? På tre? Ja, ett, två, tre. Nej! Ja, det var min tid ute, ja. Då är det Christian Bauer tydligen som ska vara med. Så fin. Så fin. Jag har pincettfobi. Ah. Va? Det ser faktiskt bra ut. Johan, får jag ge dig lite naglar? Ja. Jag ska få tåna. Ja. Nej, men bara att se Johan Rheborg i en klänning är farligt. Ska inte vara rädd. När ska du klistra? Nej, men det är ju inget farligt. Alltså, det är... Här vet ju inte jag hur pass vass hon är. Det här kan vara vad som helst. Så jag drog på fullt artilleri själv. Ska du klistra? Det är något som är Johan Rheborgs sätt att gå in till fullo i en karaktär. Det känns som att Johan Rheborg har en talang för att nagla fast någon. Jag leker med elden nu alltså. Det bubblar upp så här till skratt. Och då måste man bara fly. Det där gör man om man vill bli bra med dem. Vad händer med naglarna? Attack är bästa försvar. Jag plockar fram en karaktär som har svårt att formulera sig. Och då packar hon ihop sina saker och försvinner. Är det här sådana här som man kan... Kommer du ihåg sådana glasögon man kan köpa för att man kunde se igenom kläder på Hobbex-katalogen? Prova, Claes. Jag ska prova bara. Ja, det är det. Jävlar, Annika. Det ser ut som du inte har några kläder på dig nu. Mm. Och jag är ju en gentleman så att jag... Men framför allt när jag ser den nu, spritt språngande naken framför mig. Hur känns det? Det känns jättetrevligt. Vad har du, Susanne? Hallå? Hur går det? Ska du tvätta? Nej, min chef fyller 50 år. Jaha. Jo, men det tänkte jag med bullskämtet. Att det tycker jag själv är den roligaste sketchen jag har varit med i och gjort. Så det tänkte jag, det borde funka. Att man kanske kunde baka en bulle. Som är 325 gånger 32 meter. 20 kilo vetemjöl. Ja, det ska bli stort. När Susanne kommer och börjar med den här bullen med prinsessan och djur som man får klappa, då tänkte jag bara att stå så nära Susanne när hon kör den. Jag bara njöt. Det ska bli en bulle som är jättestor. 325 gånger 27. Så då är det ju en lampa där som man kan släcka. Och då tänkte jag att det blir mörkt, men jag vet inte. Vad gör ni? Nu ska vi baka en jättestor bulle till min chef. Gud vad gott! Som man kan gå in i. Gud vad gott! Eller sen tänkte jag att det kanske skulle kunna ha liksom en sagoprinsessa i marsipan. Rör du, när man rör vid henne så kan det komma liksom lite fågelsång. Mm. Sådär mystiskt, som man inte hör riktigt. Nej. Men jag kan hämta djuren som ska vara inne. Ja, gör det. Så gör vi det. Hämta djuren som ska vara med. Under tiden. Ja.
konstiga djur ska det vara. Susanne Reuter är ju en som jag har sett upp till väldigt mycket i genom hela mitt liv. Jag mår ju dåligt när man inte får skratta. Jag får ryka på detta, för det här vill jag inte missa.